välkommen tillbaka till kanalen. Idag så har vi ett värmarfel på den här bilen. Och vi vet redan vad vi ska göra. Och ja, du kan ju förklara vad det var som hände. Jo, värmaren gick i fredags. Men i lördags gick han inte. Ja. Då tog jag felkoderna på och fick fram. Och då ringde jag till Johan. Ja. Och då bad han mig titta hur många timmar han har gått. Och då har han gått 800 timmar. Ja. Så vi tar väl fram felkodsläsaren och visar. Och även att den inte startar just nu då. Så ni får följa med. Ja, och då testar vi att starta parkeringsvärmaren. Och så slår den av. Sen vet jag inte om han har några informationsmeddelanden, men ja, så här. Detta är det som händer. Han slår av. Vi ska ta felkodsläsaren och se vad den ger för felkoder med den här Autel-datorn jag har. Så vi fortsätter med det. Ja, kopplar vi upp oss. Ska vi pausa det här? Folk fick fram CPMM. Den här CPM Combustion Preheater Module. Det är brännaren. Då läser vi felkoden här nu då. Glow plug general fill circuit resistant out of range. Okej. Så den säger så. Och då kan vi se timmarna på live-data. Och då har vi burning time här. Burning time hours. 800 H. Och 13 minuter. Yes. Då så. Då ska vi plocka den för nollställa här. Då ska vi in under motorhuven. Så drog du upp den. Då öppnar vi den. Då ska vi in här under. Och så ska vi byta ner torkarmarna och det här. Så kör vi. Jag kan visa lite snabbt vad det är vi behöver plocka den. Clips. Clips, lirka ur. Det var inte så lätt att göra med fel hand, men så. Den behöver kopplas där. Det ska vara ett clips. Det ska vara ett clips. Och så två stycken på andra sidan. Och så lossa torkarmarna. Ta den gummiplutten. Ta den batterilådan. Eller locket till batterilådan. Den här gummilisten har redan ryckts den. Han var snabb. Så, då har vi plockat igen den här plastkåpan. Ja, då ser det ut så här under här. Och det är ju den här. Den här kontakten jag vill komma åt. Och där har vi den gula kabeln som man ska egentligen dra ut. Om man då inte har som jag. Jag ska visa det. Men detta är kontakten till värmaren. Så den ska vi dela på. Och då ser vi ju här med att den gula den går ju in där.
Och så motsvarande ände så kommer det inte ut någon. Så vi ska ta min lilla kabel. Och så plocka fram grejerna. Då ska jag visa er här. Att denna kabeln här. Jag har varit och hämtat en sån på skroten. För att underlätta det här nämligen. Så att jag har den gula utdragen. Så behöver jag inte dra det på varenda bil jag håller på med. Så då stoppar jag den emellan. Så jag ska göra det nu. Så tänker jag att pappa får hålla i kameran. Så där. Och då lägger jag i den där emellan. Så. Så får jag den gulingen där. Eller hur? Det är rätt smart. Ja, det ser bra ut. Så. Ja. Så blir den röd. Japp. Ja. Då börjar vi med den här delen då. När vi ska connecta det här. Så då sätter vi ju gul på gul här. Så. Och sen så ska ju röd och svart bort hit i batteriet. Och det ska alltid sitta på samma batteri som bilen. Annars så blir det fel. Sådär. Och då ska ju den ihop med den. Och så visar den ju att den har ström där. Sen öppnar vi datorn. Så. Ja, vi ska connecta den där så att vi kommer in. Så. Då ska vi ju se här nu då. Då ser vi ju det här i operating data. Nämligen då har vi working hours där. Och då har den ju gått 800 timmar. Så vi gör väl en fel av det här. Går vi ut. Då ser vi off from device. Inte file. Där. 1680. Och så without checksum. Jag döper den till pappa då, pappa. Va? Jag döper filen till pappa. Ja, kan du. Så, då har vi den filen nedladdad. En kopia. En kopia. Så. Då öppnar vi den med notepad. F3, vad var det? 09F5, va? Ah, jag har en fusklapp på. 05F9 är det. Så. Och då har vi ju det här fältet här nere med treorna. Det har jag ju visat innan. Det är de vi ändrar till 0 och 0. Så
Sen så vi också gå upp här. Och sen så ändrar vi till 00 där. Och nollar den. Sen går vi upp ett hack till och nollar. Och nollar. Så. Spara. Stängningar. Öppnar vi bastu. Så vi går in här. Dataset. From file. Into device. 1680. Without checksum. Ja. Då har vi ju då nollställt den här. Och det ser vi ju här nu då. Working hours. 0,00 timmar. Ja, det har ju gått nu då. Och jag tänker att vi ska gå in i bilen nu och se om han startar igång. Så vi ska. Då kan vi lära köra en... Oj. En sån här... Direkt start. Och nu hoppar den igång, lät det som. Hallå. Så det. Hopp. Och se att... Så här ser ju working hours han ut nu. Sen ser man ju här då att brännan går. Och vi hör att brännan går. Det var lite skillnad, va? Ja. Mm. Det är ett dyrt fel att laga det här tydligen. Så det. Och... Ja. Säger man. Det fungerar, så vi kopplar isär det här när du disconnectar värmen. Vi ser ju att allting går här i brännan nu, så att... Ja. Vad säger du, pappa? Ska du stänga av den? Ja. Ska vi disconnecta här. Så. Och den där. Kopplar vi så här den. Kopplar vi den där. Och den. Och den. Så är det väskan. Så. Den får ju gå lite på kylning innan vi drar den kontakten. Ja. Någon minut.
dra igång den. Jag tackar. Jaha. Här kan ju vara lite... Kör de fort en gång så de inte slår i där uppe. Ja, här bra. Det är ingen missljud där. Mm. Ja, då har vi visat nu då att 800-spärren finns. Och vi har gjort det i en bil. Det har varit väldigt många önskemål. Och det har fått väldigt mycket mejl om att det inte finns någon 800-spärr i de här. Ja, jag är inte villig riktigt att hålla med där. För att det sitter i de första årsmodellerna vet jag. Men jag har aldrig gjort någon bil som är efter 2014. Nej. Det är de som har det gamla kretskortet antagligen då. Ja, jag vet inte. Jag vågar inte svära på det. Jag har aldrig gjort någon. Det finns säkert någon där ute som har kanske... Jag vet inte. Det finns säkert någon som kan svara på det. Ja, alltså får vi se det. Ja, precis. Jag eldar ju fullt min. Jag har faktiskt inte ens kollat hur många timmar den har gått. Ja, då kör vi ett plötsligt stopp här i videon. Jag var nyfiken, gick ut och tittade på min egna bil. Nu då, när liksom... Ja, jag är nästan säker på att inte de hade. Och det var helt rätt, för att min hade gått 1098 timmar på det här nu. Men det ska nog göra. Ja, det är ju intressant. Ja, ja. Men skitsamma i alla fall. Ja, detta är det vi hade för att visa idag. Ja. Ja, så ses vi nästa avsnitt. Hej då. Hej.